Hej, jag skulle bara säga att jag ska till min pappa nu, så jag kanske inte kommer så lägga in någon video eller någonting. För nu ska det liksom bli pappavecka. Jag vet inte om det kommer ihåg förut att jag sa att jag skulle ha en show förut. Den showen är på torsdag. Mina föräldrar kommer komma på den typ, kanske. Ja. Eller jag tror det. Ja, det gör de. Och filma. Kanske inte exakt allting. Då kanske jag kommer filma lite då och då. Showen är rätt så lång. Det kan bli från typ en halvtimme till en timme. Men jag tror det kommer bli runt en timme, kanske lite mer. För vi har fått många, eller så har vi nummer. Och så ska vi så prata lite. Jag kommer vara en sån där som pratar. Sen kommer jag dansa typ en gång. Nu ska jag längtar dit. Men då kanske jag kommer ladda upp videon här. På YouTube. Nej, men då kanske jag laddar upp den på YouTube. Och så skulle jag få säga, fast inte hela då. Men ja. Men hej då, nu blir det pappavecka. Och vi inte har något annat, ska vi säga. Kommer inte ihåg. Men ja, hej då.